Hej och välkomna till min blogg, jag heter Cindy. Jag skriver till alla hemmafruar där ute. Vi kommer prata om både ditt och dött, om mode, om resor till Ullared, om ungarna och deras fotbollsresor, träningar de ska till, vad man kan laga för enkla och billiga måltider om man inte riktigt har ork och lust att laga. Och vad det finns för goda viner där ute. Så håll utkik efter mina inlägg, hej då!